Intervju med skolministern. Varför är det så stor skillnad på hur bra skolor är och vad hade ni tänkt göra det? Ja, men här är det viktigt att alla skolor får de resurser som de behöver för att alla ska lyckas. All stress och stök i skolan, vad hade ni velat göra åt det? Vi måste ju ha en skola där alla vet vad de ska kunna och att det man tycker man ska kunna är på lagom svår nivå. Är det för svårt eller för lätt, då blir ju eleverna både uttråkade och stökiga.